السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، حياكم الله على آراد برادر سسترار وvälkomna tillbaka till en ny föreläsning i den här serien av föreläsningar om hur vi kan stärka vår tro och stå upp för den med starka argument. Idag kommer jag att tala om två ämnen. Det ena handlar om dua, hur det är någonting som stärker vår tro. Och även hur man ska besvara en fråga som vissa har om att de inte får sin dua besvarad. Och det andra ämnet jag kommer att tala om är vad egentligen sann frihet är för någonting. För det är ett ämne som tas upp väldigt ofta, särskilt här i Sverige. Det första ämnet handlar om ett dua. Och dua är väldigt viktigt från flera synvinklar och aspekter när det kommer till just de här frågorna som vi studerar i den här serien. En av sakerna som gör dua så viktig är att det i sig är ett bevis på våran Herre, på Allah subhanahu wa ta'ala, på hans enhet, hans existens. För att bland de bevisen som nämns för Allah subhanahu wa ta'alas existens är att man vänder sig till Allah azza wa jal. Man höjer sina händer, man går ner i sujud och man ber om saker och ting som man behöver och man får sin bön besvarad. Tänk er själv, en person har ett behov, någonting har hänt. Man sätter sig, lyfter upp sina händer eller går ner i sujud och man viskar med en väldigt tyst röst. Och sen får man den saken som man ber om. Det här är självklart ett bevis på att det finns en skapare som besvarar våra böner. Hade det här bara varit någonting som hände en gång, så kanske någon skulle säga att men det där kanske var en ren slump att man bad om någonting och sen hände den saken därefter. Men om det är så att det inte hände en gång, och inte 10 gånger, och inte 100 gånger. Och inte bara för enstaka individer någon gång för länge sedan. Utan det är någonting som kontinuerligt sker. Genom historiens lopp. Olika platser. Folk med olika bakgrund. Som ber om olika saker. Som alla vänder sig till sin skapare. Och ber honom om hjälp. Och får sin dua accepterad. Det är utan tvekan bevis på att denna skapare existerar och på vissa utav hans attribut som han har, som att Allah azza wa jalla hör allting, han hör våran dua, att man viskar med en tyst röst och säger oh Allah hjälp mig, och Allah azza wa jalla hör det. Det tyder på Allahs allmakt att han kan hjälpa en, och det tyder på Allahs barmhärtighet att han är nåderik mot oss och är barmhärtig mot oss, och det tyder på många saker. Så dua är någonting viktigt när vi studerar det här om hur vi ska stärka våran tro. Med att det just stärker våran iman när vi ser våran dua accepterad. Dua är också viktigt i det här. För att dua är någonting som kan stabilisera oss och hålla oss fasta på den här religionen. Vi ska inte tro att när vi ser alla dessa prövningar som sker och olika ideologier som personer som företräder olika ideologier som försöker påverka en på olika sätt och de olika prövningarna man kan få på olika sätt, att man ska hamna i olika synder och hålla sig borta från att praktisera och så vidare. Vi ska inte tro att vi kan klara det här själva. Genom att vi bara går på vissa föreläsningar så kommer jag att vara skyddad. Jag kommer att klara mig från det här. Utan vi måste erkänna vårt ständiga behov utav Allah Azza wa Jal. För det är en utav anledningarna till att ens dua blir accepterad. Att man känner sitt behov utav dua. Allah Azza wa Jal har specificerat att just de som känner ett starkt behov, det är deras dua som blir accepterad. Amma yujibul muttarra. Vem är det som besvarar den som är stort behov, stor nöd? Vem är det som besvarar dennes dua?
Och Allah Azza wa Jalla säger, ilahum ma Allah. Finns det någon Gud vid Allah Azza wa Jalls sida? Så det är just när man känner det här behovet som det är en större chans att ens dua blir accepterad. Så därför är det viktigt att vi ständigt använder oss utav det här. Dua kallas för silah al-mu'min, den troendes vapen. För att skydda oss själva. Att inte komma ifrån praktiserandet. Att inte lämna, att inte få tvivel i religionen. Att inte börja göra stora synder. Att inte lämna bönen och så vidare. Vi är ständigt i behov utav att göra dua. En gemensam faktor för alla som är här inne är att förmodligen den dua som vi alla har gjort mest tillsammans är att vi ber Allah Azza wa Jalla om vägledning. För att varje gång vi ber så säger vi ihdinas sirat al-mustaqim. Om man ber sina 5 dagliga böner så har man sagt det minst 17 gånger per dag. Om man ber sunna utöver det så ännu fler gånger. Profeten sallallahu alaihi wa sallam brukade göra dua till Allah Azza wa Jalla om att människans hjärtan kom vändas och vridas och att Allah Azza wa Jalla ska stabilisera hans hjärta, profeten sallallahu alaihi wa sallams hjärta, på denna religion. Då han brukade säga, ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik. Och du som vänder och vrider på hjärtan, stabilisera mitt hjärta på denna religion. Och det här var inte någonting som profeten sallallahu alaihi wa sallam sa en gång. Utan sahaba kunde nämna att de kunde se att profeten sallallahu alaihi wasallam kunde säga det upp till 100 gånger på en enda dag. Det här var någonting som profeten sallallahu alaihi wasallam ständigt sa och upprepade gång på gång på gång. Så det här är också någonting som är viktigt när det just kommer till dua. Att vi är i ständigt behov av att be Allah om vägledning och att hålla oss fast på denna religion. Och att skydda oss från de tvivel som sprids. Och subhanallah, just när det kommer till tvivel så kan det vara att ett tvivel kan vara egentligen helt patetiskt. Helt sjukt att någon kan få tvivel utav det. Men på grund utav att kanske finns någonting i den personens hjärta som har gjort att det suger åt sig likt en svamp. Ni vet, en svamp som man tvättar med. Den är helt torr, bara den får vatten, den suger åt sig allt vatten direkt. Så vissa personer får bara ett litet tvivel om någonting. Så börjar de skaka i sin religion. Medan andra personer har fått höra massa tvivel och de bara skakar av sig det. Det är för som ett glas. Man häller på glaset vatten och det rinner av dem. Och så häller vatten här så rinner det bara av. Det suger inte åt sig det här vattnet. Och så här är det också med oss. Vi måste kunna lära oss och förstå att vi är ständigt behovet av att skydda oss själva från de tvivel och de prövningar som finns. Och det är också viktigt då att man förstår att för att ens dua ska bli accepterad så finns det vissa, som man säger på engelska, does and don'ts. Saker du ska göra och saker du inte ska göra. Saker du ska göra för att din dua ska bli accepterad. Och saker du ska undvika att göra för att din dua inte ska bli obesvarad. Saker man ska göra för att ens dua ska bli accepterad är först och främst att man är uppriktig för Allah subhanahu wa ta'alas skull. Att man inte gör det för att visa upp sig för andra. Så att man gör aldrig dua förutom man ser att någon kommer in i moskén så börjar man sätta sig så här. Ni vet den här fake grejen, man sätter sig en bild. Vissa då lägger en sån här låtsasbild bakom Kaaba, de har inte ens varit där. Då sitter de där, så har de en bild på sig själv, en sån här profilbild eller någonting. Typ, kolla vad jag gör dua. Det är inte sån dua, det här är, man visar upp sig för att göra en dua. Det är inte sån dua. Den riktiga dua. Man vänder sig till Allah subhanahu wa ta'ala och underkastar sig för honom bara för hans skull. Och sen det andra som jag nämnde, att man verkligen känner ett behov utav den här att få ens dua accepterad. Och att det är just Allah Azza wa Jal som besvarar ens böner. Det här är också en viktig grej. Och sen finns det andra saker man kan göra, som till exempel att lyfta upp sina händer så här är en anledning till att ens dua blir accepterad. Att göra dua när man gör sujud är en anledning att ens dua blir accepterad. Det finns vissa tillfällen då det är större chans att ens dua blir accepterad. Och så vidare. Och det här är något som har tagits upp i föreläsningar som handlar om dua och etikett om dua. Jag kommer inte gå in på det så mycket i detalj. Men bara för att förstå att det finns vissa saker vi bör göra.
Och vissa saker vi inte bör göra. Som till exempel en person som lever ett haramliv. Man äter saker som är haram. Man tjänar pengar på saker och ting som är haram. Ens kläder man har på sig är haram. Det här är anledningar till att ens dua inte blir accepterad. Det här har nämnts i en hadith av profeten sallallahu alaihi wasallam om en person som var ute på resa. Lång resa. Och det är en anledning till att ens dua ska bli accepterad. Och han var till och med smutsig i kläderna på grund av sin långa resa. Och han lyfter upp sina händer till Allah azza wa jalla och säger ja Rabb, ja Rabb. Men det han åt var haram och det han drack var haram. Och det han, den näring han fick i sig, eller det pengarna och det han tjänade och så vidare. Allt var haram. För anna yustajabala. Så hur ska den här personens dua bli accepterad? En annan anledning till att en persons dua inte blir accepterad är att hjärtat inte är närvarande. Allah azza wa jalla, som har nämnt sin hadith, besvarar inte dua för den vars hjärta inte är närvarande. Så den som sitter där och gör dua, eller man gör sujud, och man är egentligen helt annan, någon annanstans. Man sitter och tittar på fotbolls-EM eller någonting, man sitter och tänker på matchen, vad som händer bakom, man är duan, den är hjärtat inte där. Den där duan, den blir inte accepterad. En annan anledning, och det kommer i relaterat till det tredje ämnet som jag kommer ta upp gällande dua, är att man säger, jag har gjort dua, jag har gjort dua. Man skyndar sig i att få ett svar. Det här är en anledning till att ens dua inte blir accepterad. För Allah azza wa jalla älskar från oss att vi ständigt vänder oss till honom. Och ständigt visar vår underkastelse och vår behov till honom. Det här är en anledning till att ens dua blir accepterad. Och det kan vara ett test att en person gör dua, men den är lite sådär halvt. Och den inte blir accepterad. Så säger man, jag har gjort dua, khalas, det funkar inte. Det kan vara en anledning till att ens dua inte blir accepterad. Men om man istället fortsätter och fortsätter och fortsätter, så stärks chansen att ens dua ska bli accepterad. Och det här tar oss till en annan fråga som gör det viktigt att vi känner till det här ämnet. Och det är att vissa får tvivel utav det här. De känner att jag har gjort dua länge, jag har jättegärna velat den här grejen, jag har jättegärna velat komma in på den här utbildningen eller få det här jobbet eller gifta mig med den här tjejen eller tjejen vill gifta sig med den här killen eller jag vill ha det här och det här och det här och inte fått min dua accepterad. Det här kan leda vissa personer till tvivel. Och då glömmer de bort just den här aspekten om att det här är ett prov som Allah azza wa jalla kan sätta oss till på. Att vi verkligen ska fortsätta och att vi då ska vara ännu mer ihärdiga att göra dua. Och att man också ska komma ihåg en hadith från profeten sallallahu alaihi wasallam. Att profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att ens dua, Allah azza wa jalla kan besvara dua på tre olika sätt. Antingen att man får den här specifika saken som man vill ha. Eller att man får egentligen någonting annat. Man antingen får den här specifika saken. Man gör dua. Broder, han vill gifta sig med en specifik tjej. Han gör dua att han ska gifta sig med henne. Eller så får man någonting annat. Allah azza wa jalla visste att den här saken var bättre för henne. Man tänker, det är det här jobbet jag vill ha. Det är det här grejen jag vill ha i mitt liv. Men Allah azza wa jalla ger henne någonting annat som är bättre för henne. För Allah vet vad som är bäst för henne. Eller att Allah azza wa jalla tar bort någonting dåligt från henne. Kan också vara så. Att man blir skyddad från någonting dåligt för att man gjorde den här duan. Till exempel man tänker den här. Uff, om jag bara stiftar mig med henne. Wow. Jag tänker sådär, man gör dua. Men man vet inte. Kanske är kaos. Kanske är jättedåligt. Kanske man blir skyddad från någonting. Man vill komma in på en utbildning. Man kanske blir skyddad från någonting. Från Allah subhanahu wa ta'ala. Eller att Allah subhanahu wa ta'ala har kvar den här belöningen för ens dua på domedagen. Att man får någonting annat på domedagen istället. När sahaba hörde om det här, då sa han, men då borde man ju göra mer dua. Då borde vi göra mer och mer och mer och mer dua hela tiden. Man borde ju ständigt göra dua om man alltid får någonting från det. Idha nukthir,
sa profeten Salam, Allahu akbar, Allah kan ge mer. Så att vi fortsätter ständigt att göra dua. Och att vi ska ha våra hjärtan ständigt fästa vid Allah subhanahu wa ta'ala. Med att man gör dhikr på morgon, på kväll, i bönen, efter bönen. Och att man ständigt har det här på sin tunga. Och subhanallah, dua, det kan man göra att man sätter sig för sig själv. Och man ber och vänder sig mot qibla och lyfter upp händerna. Men man kan också göra det. Bara generellt. När man är ute och går till exempel. Man ser att det kommer en skrämmande situation. När man kommer till ett ställe, man ser några personer som kanske skulle skada en på något sätt. Man behöver inte sätta sig och säga, stanna där. Jag ska bara sätta mig och göra dua i ett hörn. Eller man kan göra dua. Man kan fortsätta. Må Allah skydda mig från de här. Må Allah ta bort deras ondska från mig och så vidare. Så dua är någonting man kan göra när man går ut, när man sitter på tunnelbanan. Man kan ständigt låta sin tunga fortsätter med att man gör dua till Allah subhanahu wa ta'ala och göra dhikr. Så det här är en väldigt viktig grej som vi måste påminna oss om när det kommer till dua just. Att det är någonting som stärker vår iman för Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är någonting som vi ständigt måste göra. Och vi måste göra det på ett korrekt sätt. Och det är även någonting som vi måste förstå att när ens dua inte blir accepterad ibland just den specifika saken. Om man inte får den specifika saken så kan det vara antingen faktorer som påverkar. Att man lever en haram livsstil eller att man inte är närvarande med sitt hjärta eller andra saker. Eller att man egentligen, Allah subhanahu wa ta'ala, ger en någonting annat. Ger en någonting bättre. Kanske stärker ens iman. Får han att komma närmare Allah subhanahu wa ta'ala och skänker den det som är bättre. Så det här var det ena ämnet som jag skulle ta upp under den här föreläsningen som handlar om dua. Ett annat ämne som är väldigt relevant för oss här i Sverige, det är det som har med frihet att göra. Man har ju hört väldigt mycket om åsiktsfrihet, yttrandefrihet och friheter. Generellt. Man har pratat väldigt mycket om det. Och det är ett omdiskuterat ämne. Särskilt i samband med att man brände Koranen. Vilket också hände här i Husby. Så när muslimer kritiserar det och säger varför kommer de och bränner Koranen mitt i centrum. Stänger av hela centrum i flera timmar och det går poliser. Och den som ens kommer i närheten brottar man ner eller tar bort och så vidare. Varför gör man det? Säger, det här är yttrandefrihet. Ni barbariska muslimer måste lära er. Det här är, kolla hur justifierade vi är. Hur långt vi har kommit. Att vi tillåter de här fina manifestationerna som människor har. Och det här är en del av yttrandefriheten. Ni måste lära er om det här. Så det här har varit ett ämne som har varit väldigt hett på tapeten som man säger. Och det är någonting som är viktigt att känna till. För att människan vill ha en viss frihet i sitt liv. Är någon en del utav ens fötter, alltså en del utav människans natur, att man inte gillar att känna sig kvävd. Om någon skulle frågas, skulle du föredra att bo här i Sverige eller bo i Nordkorea? Ja, Nordkorea, du kan inte ha sådana här föreläsning. Nordkorea, då skulle vi skickas på arbetsläger om vi går på sådana här föreläsning. Till och med där, Nordkorea, de griper någon, så griper de inte bara dig. De gör en riktig sån här, du vet, laserturken. Alltså han tar dig, din pappa, din farfar, allihopa, du vet den här. Alla samma namn, du vet den här. Där, om du får välja att bo där, du får bo i Sverige. Självklart man vill bo i Sverige. Sverige, det finns frihet inom vissa ramar. Så att människan vill ha frihet är någonting naturligt. Och att man inte gillar att känna sig kvävd. Till exempel om man har föräldrar som kanske är väldigt, väldigt kontrollerande. Får inte göra någonting överhuvudtaget. Alltid de ska lägga sig i. Eller man är gift med någon som är väldigt kontrollerande. Eller man har någon i sin närhet, en chef på jobbet som är väldigt kontrollerande. Då känner man sig efter ett tag vad? Strypt. Det här är jobbigt. Det här är inte någonting som människor tycker om. Utan man gillar att ha en viss frihet. Men total frihet leder till kaos. För ju mer frihet man har, desto mindre säkerhet kan också uppstå. De här två väger av varandra.
till exempel i Nordkorea är det säkert jättesäkert att gå ute på gatan, för en person tänker att om jag skulle gå med i det där gänget, han kommer ta mig, han kommer ta min pappa, han kommer ta min farfar, han kommer ta... Folk går inte med i gäng på grund av det. Att det blir säkert när det blir liksom friheten tas bort. Men när det blir mycket frihet och till exempel straffen blir väldigt låga, och det här är något som har diskuterats mycket i Sverige också nu på sista tiden. Det blir väldigt låga straff. Folk känner så här, jag kan göra vissa grejer. Det är inte så farligt. Det kommer ändå inte leda till så mycket konsekvenser. Eller att det är väldigt slappt när det kommer till med polisen och så vidare. Att folk inte har respekt för auktoriteten. Ni vet kanske i många muslimska länder, många andra länder. Man har respekt för polisen. Alltså, du vet, polis går förbi och tänker, ej, du vet, annars om han tar en, det blir knas på riktigt. Men alltså, när det inte finns en respekt för auktoriteter och så. Det kan också i sin tur leda till kaos. Så avvägningen utav frihet, hur mycket frihet en människa ska ha, måste också vägas av mot andra saker. Friheten är inte absolut. För om man skulle säga att friheten är absolut för alla, då skulle vi inte ha fängelse. Då skulle de få frihet. Alla får gå fria. Ingen frihet. Alla får bara köra sin grej. Då har vi inte lagar i landet, för alla måste vara fria och få göra vad de vill. Så här kommer det till en avvägning, och här är det viktigt att man förstår vad islam säger om de här sakerna. Och hur vi som muslimer förhåller oss till frihet. Att ja, vi tycker det är viktigt med frihet. Och vi tycker det är viktigt också att man ska kunna ha en viss yttrandefrihet och åsiktsfrihet. Vi vill inte att man ska bli påtvingad en massa åsikter och att man bara får säga vissa specifika saker. Att om imamen ska ha khotba, det kommer bara en färdig khotba. Han får bara stå och läsa exakt vad som sägs till honom. Han får inte säga någonting annat. Utan att det ska finnas en viss frihet för att man ska kunna yttra sina åsikter och tycka vad man vill. I Sverige till exempel är det förbjudet att ärokränka andra. Att du sprider falska rykten om andra. Det här är inte tillåtet. Du får inte sprida till exempel pornografiskt innehåll om barn. Det här är inte en del av yttrandefriheten. Och nu nyligen, och det här är en intressant grej som man bör titta på. Ni vet själva att de pratade så mycket om koranbränningarna och de här muslimerna som vill stoppa koranbränningar, de är emot vår yttrandefrihet. De vill ändra i våra grundlagar. Om vi bara tillåter dem att stoppa koranbränningar, då kommer det leda till att de gör hela Sverige till ett sharia-land. De kommer så här helt överdrivna grejer. Ingen som har sagt de här grejerna överhuvudtaget. Och nu, nyligen häromdagen läste jag i tidningen att man har kommit med en ny lag i Sverige. Att det är förbjudet att förneka förintelsen. Alltså holocaust, det som hände med judarna under andra världskriget. Och det ska vara straffbart att göra det. Yttrande, man får inte yttra de här sakerna utan det kan leda till straff. Det här är en ny lag som har implementerats för några dagar sedan i Sverige. Kom från vilken? Den regeringen som vi har nu som i sin tur. Det fanns det representanter som sa, ni muslimer, nu stoppa yttrandefriheten. Och man säger att man ska ändra i grundlagen så att det också ska bli förbjudet enligt tryckfrihetsförordningen eller vad det heter för någonting. Det vill säga att man inte ska kunna få trycka böcker om det. Inte bara att man inte får yttra det, utan man får inte heller trycka böcker som indikerar på att man förnekar förintelsen. Okej, vi hade diskussioner i typ 1-2 år. Bränna koran, inte bränna. Ni försöker stoppa vår yttrandefrihet. Ni försöker ändra i grundlagen. Och sen khalas, du vet. Paludan, han fick inte komma in längre. Salouan, han fick åka till Norge, komma tillbaka. Jalla. Så kommer man den här lagen. Ni har ju pratat om yttrandefrihet hela tiden. Nu vill ni ju limitera yttrandefriheten. Varför? För att ingen anser att yttrandefriheten är total. Det finns begränsningar. Vi som muslimer vill inte att man ska få förnedra våran religion. Förnedra våran profet sallallahu alaihi wa sallam, förnedra Koranen, bränna Koranen. Nej, vi vill inte det här. Vi är inte för det här. Och vi vill inte heller att man ska hålla på och förnedra andra religioner heller. Det har kommit i Koranen. Vi ska inte heller hålla på och förnedra och trycka ner och gå och bränna andra heliga skrifter. Det här är inte en muslims beteende. Vi gör inte sådana här saker. Vare sig med våran bok eller med andra böcker. Det här är ett väldigt lågt beteende att göra på det här sättet.
Så vi som muslimer anser att det finns. Man inte kan prata om en total yttrandefrihet utan att det då leder till många av de här problemen som vi ser idag. Och man ser också att när man fokuserar på att det hela tiden det viktigaste är att alla ska få vara fria, alla ska få göra vad de vill. Lev ut dina egna lustar och begär och vad du vill och så vidare i livet. Att det leder också till att människor blir vilse i sina liv. När man ges för mycket frihet, då känner sig människor istället förvirrade. Och det är det man kallar för, jag tror att man kallar för the paradox of liberty, eller paradox of choices kallar man det, paradox of choices. Det vill säga att när en person, ju mer val man får, desto mer förvirrad kan man känna sig många gånger i livet. Så förr i tiden, när människor skulle välja vilket yrke de skulle jobba med, så var det, Baba har ett yrke, jag kör på samma grej som honom typ. Baba är bonde, jag är bonde. Baba fixar, jobbar på fabrik, jag är fabrik. Det var så man valde yrken typ. Kanske du kunde ta lite så, lite så. Nu, gå in på antagning.se, du ska välja utbildning. Du klickar på den här, bara välj utbildning. Vilket universitet som helst, 15 000 kurser kommer upp. Vad ska jag bli för någonting? Man blir förvirrad istället. Så då känner man sig istället klämd. Så det är skönt att man inte bara säger, jag har fötts in i ett yrke som man har så här, kastsystemet i hinduismen. Jag är född till att bara jobba med den här grejen, det är bara det jag får jobba med och mina barn och barn, alla ska bara jobba på samma sak. Det är skönt att man har en viss frihet, men ju mer frihet man kan ha, desto mer förvirrad kan man också känna sig. Och det är det vi ser många gånger idag i Sverige. Man lägger så stor vikt på din personliga frihet, gör vad du vill, följ dina egna lustar, följ det du vill i livet och så vidare. Utan att man pratar om rättigheter, ansvar, vad du måste göra i ditt liv. Att du måste göra någonting bra utav ditt liv, ta hand om ditt liv, leva upp till meningen med ditt liv och så vidare. Och det här har gjort till att många människor blir väldigt förvirrade. Och de tappar, de har inget snöre i livet som de kan gå efter, veta vad som är rätt och vad som är fel. Och det är det som är en väldigt stor välsignelse med islam. Islam ger oss ett rättsnöre, vad vi ska göra. Vi vet vad meningen med livet är. Det ger oss mening med att vi vaknar upp till fajr, att vi ber dhuhr, asr, att vi gör olika saker, hur man är med sina föräldrar, hur man är med sin omgivning. Man finner en mening med svårigheter man går igenom i livet. Man finner en mening när man får svårigheter, när man blir av med någonting som man vill och så vidare. Man har tålamod, man är tacksam till Allah subhanahu wa ta'ala när någonting går som är bra för en. Man tror på al-qadr och så vidare. Så man får en klar och tydlig riktlinje i sitt liv, vad som är rätt och vad som är fel. Som är otroligt stärkande för oss människor. Så vi som muslimer, vi tror på att när man, att man ska ha en viss frihet, men att det måste kopplas till ansvar och att man lever upp till meningen med livet och att man lever i enlighet med islam. Och en annan sak som är viktigt, subhanallah, det är att om en person går ifrån att vara tjänare till Allah azza wa jall, en abd till Allah azza wa jall, underkastad till Allah, så kommer man att bli en tjänare till någon. Att de har flytt ifrån den underkastelse, the servitude, som de har skapats för. Att underkasta till Allah subhanahu wa ta'ala. Fabulu biriqi an-nafsi wash-shaytani. Och istället så blev de underkastade till sina egna begär, sitt eget jag och till shaytan. Jag kommer inte ihåg om det var exakt så det nämndes, men ungefär på det här sättet. Det vill säga att vissa personer säger, jag vill inte dyrka Allah Azza wa Jal. Jag vill inte vara muslim, jag vill vara fri i mitt liv. Och istället så blir man vad? En slav till systemet. En slav till banker. En slav till sin chef. En slav till pengar. En slav till dunya. En slav till att springa efter makt. En slav till massa andra saker i livet.
Leder det här de människorna till lycka? Nej, det leder inte dem till lycka. Istället för att de underkastar sig Allah subhanahu wa ta'ala, den enda, al-wahid al-qahhar, så får de massa olika herrar som de försöker göra så att de ska bli nöjda med dem och så vidare. Så subhanallah, man ser med många av de här som kanske lämnar islam och försöker bli de här, det man kallar idag för så här husplattar. Alltså de ska vara de här som ska vara så gulliga och fina, du vet, och passa in så bra i samhället. Istället så försöker de hela tiden rätta sig efter allting. Och man ser, de blir helt förnedrade som människor. Alltså de är typ så här, man tittar på dem, vad håller du på med för någonting? Alltså det blir bara pinsamt när du håller på det här. Så det är inte, du är inte ens dig själv. Du bara leker någonting annat. Man hela tiden är så här. Och man ser många av dem, subhanallah också, att de kanske lämnar att praktisera islam och liknande. Och de försöker så väl passa in. Och sen har de bara gjort någon liten grej där de sticker ut. Då slänger de under bussen direkt. Så de har varit redo att slänga vissa personer, subhanallah, idag. De gör karriär, inte bara på att lämna sin religion, utan karriär på att sälja ut sina föräldrar. Säger, jag har blivit utsatt för hedersförtryck av min familj, jag har blivit utsatt för det här, där. Helt plötsligt, värsta intervjun i tidningen. Ska du inte skriva en bok, jag skriver en bok. Ska du inte bli en föreläsare, man blir en föreläsare, så blir man en sån här, du vet, en sån person som blir utnyttjad. För att man vill säga de sakerna som vissa från systemet, de som har makt, vill att man ska säga. Så vill de ha en person som är invandrarbakgrund, som berättar att man har kommit från förorten och lämnat allt det här och så vidare, så ska man få någon sorts status med det här. Och många av de här personerna, subhanallah, de blir så förnedrade i sättet de är, hur sättet de lever, hur de ständigt ska försöka behaga deras herrar som ska liksom ge dem den makten eller den statusen eller de pengarna som de vill ha. Och sen bara genom en liten avvikelse från vad de vill, slängda under bussen. Medan man som islam, som muslim, när man underkastar sig till Allah subhanahu wa ta'ala, eller aziz, den mäktige, den ärorike, så får man ära, man får izza som person. Man lägger inte ner sin panna på marken för någon annan än Allah subhanahu wa ta'ala. Man underkastar sig inte andra människor som försöker pracka på en olika trender eller olika grejer för att man ska få någon makt eller status eller någonting sånt, utan man underkastar sig Allah subhanahu wa ta'ala. Och det tar bort rädslan i hjärtat från de här människorna och från de här olika personerna som försöker pracka på de här nya sakerna, för att man vet att allting ligger i Allah subhanahu wa ta'alas händer och det är honom vi underkastar oss till. Så det här är vissa grejer som jag ville ta upp gällande det här med frihet. Och att det är någonting som är viktigt i islam, men samtidigt så måste det kopplas med ansvar, underkasta sig till Allah subhanahu wa ta'ala, och det är där den sanna friheten ligger, att vi underkastar oss till vår Herre subhanahu wa ta'ala. Och med det så avrundar vi dagens föreläsning inshallah ta'ala och fortsätter nästa vecka med den här föreläsningen på onsdag och torsdag. Och sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.